Här kommer musikbussen. Den är röd. Stor är den också. Världens största och rödaste buss. Stor är den utvändigt. Och invändigt är den ännu större. Den heter Bravo. Det bor en familj i Bravo. Pappan kör bussen. Mamman bestämmer vart man ska köra. Och dessutom bestämmer hon var man ska stanna. Det finns många barn i familjen. 20 stycken. Och alla är de tvillingar. Ja, inte tvillingar med varann. Men med en av de andra. Det är en ovanlig familj. Alla spelar på något. Alla utom pappan. Pappan hittar på vad man ska spela. Melodier alltså. Men förresten så hittar de allesammans på melodier. Och så sjunger de och spelar vad de har hittat på. Mamman spelar heller ingenting utom grammofon ibland. Hon har så mycket annat att göra. Och dessutom bestämmer hon vad man inte ska spela. Så far bussen fram. Var och en spelar på sitt instrument. Alla spelar olika melodier. Det är ett förfärligt oväsen i bussen. Så här låter det. Knut och Margret har var sin trumpet. Tut, tut, tut. Mager i Knut, fet i Margret. Och så här kan det låta. Fint, inte sant? Men de minsta tvillingarna heter Knips och Knops. De är för små för att spela. De ser på när Knut och Margret spelar. Men Knips och Knops vill ändå vara med på något sätt. Så en dag häller de sand i trumpeterna. Sen går det inte att spela på dem förrän sanden är borta. Knut och Margret blir väldigt förargade. Knut vill ge Knips och Knops stryk. Men mamma säger att man ska inte slå småbarn. De rör inte för de förstår inte så bra. Ingmar och Valdemar spelar på gitarr. Valdemar röker pappas cigarr. Ja, gitarr känner ni till, va? Ofta sjunger man också till gitarr. Una noche sevillana, una noche sevillana, parten dos estrellitas, los ojos de mi Cerdaña. Ay de la, ay de la, y los ojos de mi Cerdaña. Ay de la, ay de la, y los ojos de mi Cerdaña. Men en dag så lånar Knips och Knops två strängar från gitarrerna. De ska ha inte strängar i sina pilbågar. Ingmar och Valdemar blir väldigt arga och tänker ge Knips och Knops stryk. Då kommer mamma. Hon säger att de är för små för att förstå så bra. Förresten så finns det stora som heller inte förstår så bra, säger mamma. Adolf och Adolfin har varsin apelsin. De sitter på taket och spelar mandolin. Ja, tänk. Mitt i natten sitter de där i pyjamas på taket och spelar. På ett hustak. De som bor i huset vaknar och blir arga för att de har blivit väckta. Vad är det för fasoner att spela mitt i natten? Jo visst, säger jag det. Mandolin ska spelas på natten när månen lyser. Ja, för all del, säger portvakten. Men inte på taket. Under en balkong ska man spela. Under ett fönster där det bor en vacker flicka. Och så klättrar portvakten upp på taket för att ta fast dem. Men de går balansgång på en radioantenn över till ett annat tak. Och där fortsätter de att spela. Jan och Jon har var sin citron. De spelar på flöjten med visselpipston. Alltså flöjter kan låta som visselpipor. Och som när man skär glas.
Men som fåglar också. Och så kan man spela melodier förstås. En knips och knops tycker att man borde kunna blåsa ärtor med flöjterna. Har de sån ärtrör? De försöker, men tänk, ärtorna fastnar i rören. Och det är bäst att smita, för en Jan och Jon kommer att få se det. Och här är Alice och Elsa i rynkig kjol, står på en stol och spelar basfiol. Det låter som en björn, va? Eller som om någon satt nere i källaren och spelade. Knips och knopp på basfiolen. Men de når inte upp. Den är för stor och tung. Då går de istället ner till stranden och leker vildar. Målar sig på kroppen med blålera och tjuter och hoppar som vildarna gör på bio. Thank you.